Hinderloppet är den öppna fjärden nu vattengrad. Ska passera sista loppen. Först över Östersken för att vinta med sitt påsk två för komma. Den har den faktiskt fyra, men där händer något. Oj, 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 turken till Ejo. Han kommer inte upp. Han kommer inte upp. De andra löparna har stannat och springt bak för jävla till. Publiken brålar och jag spänner mig upp för att se lite bättre. Oj, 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 hur ska detta sluta? Och där skjuter de ett flygande för att du springer vidare mot sig. Och på väg till Turkiet, vilken överraskning. Inför skutmomentet med en fjärden av Pyspen 870 poäng. Grattis, Holland! Du har avgörande stund på mig. Den väldigt god på Kåpiksson.